Nu tar vi tag i granen då. Ja, ska vi lyfta in granen? Det gör vi. Ja, jag har ju redan börjat och klippa ner min julgran. Så att det här är lite av det som är kvar. Så vad kan man göra med den nu då? Om man vill liksom återanvända så mycket som möjligt här. Har man en trädgård, då använder man sig av sin julgran. Både kan man använda sig av grenarna och man kan marktäcka sina rabatter nu så här års också. Det är jättebra. Men även så brukar jag återanvända de här små grenarna, för du ser att de är lite knottriga sådär. De här är perfekta till våra försådder. När vi har förodlat inne på våren och så ska vi plantera ut de där små gängliga växterna, sommarblommorna kanske, så behöver de kan ha lite växtstöd. Då är den här lilla pinnen? Ja, då är det jättebra att sätta ner en sån i och så kommer de lyckas liksom ta sig upp, för den är alldeles knottrig där, ser du. Det är jättebra ju. Ja, så de här de där sparar jag. De där små kvistarna sparar vi. Ja, ja. Till våra och hela stammen då? Ja, den använder vi ju som klätterstöd. Så att då använder vi, och då tar man alltså inte och klipper bort alla grenarna hela vägen in till stammen, utan man låter lite vara kvar. Och så använder man det till växtstöd för sommarens alla slingerväxter. Perfekt ju. Så att ta tillvara på både granriset och även när de har tappat sina barr och sen även stammen. Perfekt. Ja.